Nej men, här är mina prenumeranter där. Vad kul att ni har kommit tillbaka. Idag ska vi fortsätta kolla igenom gamla versioner av Minecraft. Så, nu är vi här tillbaka i Minecrafts gamla versioner. Och nu är vi i versionen som heter Beta 1.7. I den här versionen, i den här versionen kom det Pistons. Sen kan jag inte göra mer. Jag vet att det kom Pistons. Och från nu ska, från den här punkten ska vi uppdatera så här i versioner. För det blir så 1.1, 1.2, 1.3, 1.4. Allt det. Vi ska försöka göra det. Men vi börjar som man brukar göra. Genom att slå och mobba ett träd. Ska vi göra en pickaxe och en yxa och ett svärd, för svärd var starka på den här tiden. Svärd var bättre än yxor och det fanns ändå inte ett crit hit eller vad den heter. De heter så. Och nu Mr. Gris här, nu ska du dö. Ja, kolla på din platta näsa. Ja. Ah. Maten stäker inte ens. Hallå grisen. Kom nu lilla saftiga grisen. Så får jag äta ditt. Det här är sten. Mina sten. Jag gillar mina sten. Oh, järn. Smackerbacker. En grå liten smackerbacker. Och sen. Oh. Hur mycket järn är det? Jag hade bara två. Och där har vi kol. Jag vill ha kol. Jag vill i alla fall skaffa en iron pickaxe eller något sånt. Innan. Eller något iron tool. Innan vi uppdaterar till. Vilket jag fort kan göra. Så jag vill hälsa en iron pickaxe. Hej Mr. Kosa. Kan jag? Jag kan fortfarande inte springa den här versionen. Ja, det är skelett. Där hoppar en kossa. Hej kossan! Kolla en kyckling! Yay! Jag älskar kyckling. De är jättesöt. De kan ha satt öt. Vad kycklingar släppte. Den där öarna ser nice ut. Kan man hoppa ner här utan att dö nu? Yes. Det där är kossornas ö. Då är det här min ö. I jämförelse så en liten hus. Så. Nu har jag gjort mitt hus. Det är inte jättesnyggt. Men det är jättefint. Det är inte snyggt, men det är jättefint. Och nu behöver jag bara lite glas. Minecraft-musik också. Det är trevligt. Så att vi kan sänka den lite. Vi hinner. Nej. Håller på att bli mörkt. Det får inte bli mörkt. Hallå, vad håller ni på? Mörket. Ni får inte komma än. Vem har sagt att mörket får komma? Inte jag. Nej. Vänta. Spring! Nej, får. Nej. Får får inte får, de får lam. Får lam. Kom, låt mig. Det kommer shears i den här versionen också. Ja, nu måste jag ju dra in. Ho, det är jättemörkt. Det finns väl ingen brightness i den här versionen. Ifall jag bara kollar lite fort. Nej, mitt spel kraschar. Okej. Så. Låt mig komma. Varför är det just ett block? Där. Så. Låt mig ta lite kol. Ja, lite torches. Yes. Yeah. Sen sätter vi in dem där. Jag blir så här. Så ingen kommer in på min tomt här. Kunde man krafta
spindeltråd eller vad heter till wool. Jag vet inte om jag kunde det. Och där blir jättesnyggt. Det är vårt väldigt snygga hus. Det är bara bygga klart. Och sen kan vi uppdatera version. Varför satt jag dem så där? Så där ja. Nu är vi betat mot 8. Vilket vi kan se uppe i hörnan där. Där. Dit. Kolla upp dit. Dit. Kolla dit. Nu tror jag att vi kan. Yes. Vi kan göra så. Nu har jag 2 glasbitar. Jag vill smälta mitt iron. En creeper. Så i den här versionen kom det ju hungergrejen som ni kan se. Det kom XP bar. Jag vet inte om XP riktigt var. Man kunde nog inte göra något med XP. Mineshaft kom. Silverfiskar kom. Cave spiders kom. Men jag vill försöka hitta ett mineshaft. Och då kan vi... Ja, då hittar vi något nytt. Kossan, tyst. Om vi minar. Kossan. Okej, då börjar jag gå och mina då. Men jag får inte in det. Kolla, vi hittar mer i här. Vi har en iron pickaxe. Nu vet jag inte hur svårt det är att hitta en... den här sången är legendarisk. Jag märkte nyss att man kunde slå upp FOV. Det här kolet är väldigt nice för då kan jag göra mer facklor. Vilket jag vill. För annars blir det jättemörkt. Sen ska vi mina mer. Mer igen. Jag vet inte, mineshaft. Vilken F3-nivå är vi på? 40. Kol. Jag hörde vatten. Jättemycket kol. Det känns som att man kommer hitta typ diamonds innan jag hittar en mineshaft. Gör jag det, då kommer jag ändå uppdatera. Bara hitta något. Men, mer järn. Jag kan ju snart göra full armor. Hur mycket järn har jag? Jag har 15. Plus mina 2 ingot. Så, nu har jag 22. Det är idag. Let's go. Jag blev precis morgon. Hej, kossan på dig. Kossan? Där är du. Hej! Hur mår du? Ja. Nej, gå. Yay! Du, fåret. Jag vill ha din ull. Fåret. Kom, fåret. Eller, Så, fåret. Släppte du ingen ull? Släppte en XP. Vilket elakt får. Jag känner mig mobbad. Är det clay? Aj. Det är det bästa ljudet. Jag älskar det ljudet. Hej, Mr. Gris. Bygger upp mig här. På det här berget. På den här bergstoppen. Bor jag. Där var jag. Han hoppade kossan ju. Det är snö där. Jag älskar snö. Inte. Jag hatar snö. Snö är bajs. Ja, det är bara... Kolla, han har 3D näsa nu. Hej. Grisen. Ja, vi kör kameran lite. Mitt snygga ansikte. Kossor släpper ju kött nu också. Kolla, jag kan äta.
Det är inte ens ett ljud. Vi gör en chavelole. Så där, banky bonk. Det är bra att de fixar så det inte tog så där lång tid att Minecraft inte blir längre. Det är år. Ska vi se om vi får nötkött? Vi fick nötkött! Eller raw beef. Raw beef. Raw beef blir det. Yes, vi tar. Var det här tiden man kunde göra med 4? Ho, ho, ho. Nu ska jag kasta den här på någon gris. På någon liten gris ska jag bara kasta den. Hej grisen. Oj. Aha. Köklung. Skjuta ett ägg. Dör då. Köklung. Får. Fåret, kom hit. Kom hit, jag ska döda dig. Vart är mitt svärd? Fåret. Kom tillbaka. Kom tillbaka. Sjukkubanga. Åh, vänta, jag kan göra så här. Kom tillbaks. Så. Åh, kolla på det där snygga huset där nere. Så himla snyggt. Är det en kyckling? Vi ser inga får. Kyckling. Kan du... Nej, men hallå. Ursäkta. Kycklingen. Ursäkta. Han knuffar ner mig. Hej hej. Hej kossan. Jag kan göra en chest. Det här är en ny grej också. Den här versionen. Varför göra en dörrljud? Kossan, det är jättekonstigt. Kan jag göra så här också? Kossan, du behöver inte säga emot i allting jag säger. Okej? Okay? Och så jag behöver mer trä. Jag ska skynda mig. Jag kan ju springa. Har jag gjort det ens? Jag har inte ens gjort det. Tror jag. Kan ett få till spana bara. Så jag kan döda den och få dens ull. Kan inte det bara hända. Eller vad tycker du grisen? Oj. Flög jag iväg. Jag slog han till Kina. Kossan, jag vet att du gillar att mua. Fast du får inte mua just nu. Just nu pratar jag. Du får vakta huset så länge, kossan. Vart är vi alltså någonstans? 24. Musik. Det där förstörde hela sången. Det här är läskigt. Den här musiken passar inte alls till det här. Jag spelade där Cave Sound och den. Kunde ju bara mina runt. Oj, Diamonds! Let's go! Och det där skrämde livet. Diamonds, let's go! Det är 4. 4 diamonds! Det här är det bästa. Det finns! Alltså, alla som kollar i 2011. Nu skriker säkert. Diamonds! Vi ska prenumerera nu eller kommer han komma hem till er och sen kommer han ta fram en pistol och skjuta. Där! Här har du kossan. Hitta diamonds. Yay! Let's go, like the diamonds. Let's get a diamond pickaxe. I can get the armor also.